I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Gud, vår tillflykt och vår starkhet. Tack för bönens gåva och möjlighet. Hör vår bön, svara oss i din kärlek. Handla med oss efter din vilja. Låt vår bön bli en kamp för det goda och en vila i dig. I Jesu namn. Amen. Läsning ur första kungaboken. I Givon visade sig Herren för Salomo i en dröm om natten. Gud sa, bed om vad du vill. Jag ska ge dig det. Salomo svarade, du visade stor godhet mot din tjänare David, min far. Eftersom han levde troget, rättfärdigt och redligt inför dig. Och du har hållit fast vid denna stora godhet och gett honom en son som nu sitter på hans tron. Det är du, Herre min Gud, som har gjort mig till kung efter min far David. Och här står jag nu, ung och oerfaren, mitt i det folk som du har utvalt. Ett folk så stort, så talrikt att det inte kan räknas. Ge din tjänare ett lyhört sinne så att jag kan skipa rätt åt ditt folk och skilja mellan ont och gott. Vem skulle annars kunna döma över ditt väldiga folk? Denna bön behagade Herren. Det gladde honom att Salomo bad om detta. Gud sa, eftersom du bad om detta och inte om ett långt liv eller om rikedom, och inte heller om dina fienders död, utan bad om gåvan att urskilja vad som är rätt, så uppfyller jag nu din bön och gör dig visare och mer insiktsfull än någon har varit före dig eller kommer att bli efter dig. Också det som du inte har bett om ger jag dig. Rikedom och ära i alla dina dagar, mer än vad någon annan kung har haft. Och om du vandrar mina vägar och rättar dig efter mina bud och stadgar, så som din far David gjorde, ska jag ge dig ett långt liv. Den här veckan handlar texterna om bönen. Och idag får vi Salomo som förebild och vän i bönens arbete. Salomo har fått efterträda sin far, kung David, och nu står han ung och oerfaren i uppdraget att leda folket, Guds folk. Han vänder sig till Gud i denna sin situation, och här är han ju på det första sättet en förebild för oss. När vi står inför uppgifter där vi känner av vår otillräcklighet och undrar hur ska det här gå, så kan vi göra som Salomo, vända oss till Gud och säga, nu får du hjälpa mig. Hjälp mig med det som ligger framför mig. Salomo har tänkt igenom sin bön. Han ber inte i första hand om det som skulle vara bra bara för honom själv. Rikedom och ett långt liv och bli befriad från alla sina fiender. Utan han förstår att det han behöver kunna för att leda folket är att skilja mellan gott och ont. Han behöver bli insiktsfull och vis. Gud blir glad över denna bön, berättar texten. Och han lovar att Salomo ska få vishet och insiktsfullhet. Lärdom för oss. Ja, vi behöver tänka ibland lite längre än till våra egna behov och i bönen uttrycka det som också kan komma andra till godo. Och vishet och insiktsfullhet, visst är det värden som behövs i vår tid. Gud blev så glad över Salomos bön att han bestämde sig för att ge honom lite mer, också det han inte hade bett om. Lärdom för oss. Gud är generös och vi kan aldrig veta exakt vad Gud vill ge som bönhörelse.
Kanske är det något helt annat än vad vi hade tänkt oss. Här överraskar Gud Salomo med en gåva som också innebär det goda för Salomo själv. Ett långt och rikt liv. Vi har fått bönen som gåva och möjlighet. Låt oss därför be. Gud, vi tackar dig för att vi har fått bönens gåva. Tack för att du vill leva i relation och dialog med oss. Tack för att vi får komma till dig precis utifrån den situation vi befinner oss i. Hjälp oss att be också för det som kommer våra medmänniskor till godo, inte bara oss själva. Vi ber om insiktsfullhet för egen del. Och vi ber om vishet och urskiljningsförmåga för världens alla ledare. Gör oss lyssnande och lyhörda för din vilja. Gör oss mottagliga för när du vill svara på våra böner på ett överraskande sätt som vi inte hade tänkt oss. Hjälp oss att bära fram varandra och hela skapelsen i bön inför dig. Idag ber vi om fred, vishet, ansvarstagande i världen. Vi ber också att du ska innesluta våra böner i din sons förbön för oss alla. Och att du ska höra oss när vi ber med de ord som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont. Och före er till det eviga livet. Amen.